Vi är alla olika. Och det är underbart. Vissa olikheter är lätta att se. Längd, frisyr, ögonfärg och så vidare. Andra olikheter syns inte. Våra favoritmaträtter, vad vi är rädda för, eller speciella förmågor. Intressant nog är vårt sätt att se på världen också olika. Till exempel, vad ser du i den här bilden? De flesta människor ser en anka, men några av er kanske såg en kanin. Vad du än såg, var det rätt? Det här är bara en trickbild som visar att alla hjärnor fungerar olika. Hjärnan är kroppens dator. Den fungerar olika för oss alla och styr hur du lär dig saker. Det är därför vi alla är bra på olika saker. Hur du känner dig. Det är därför vi alla känner olika känslor. Och hur du kommunicerar. Ibland är hjärnan kopplad på ett sätt som påverkar känslorna och hur vi uppfattar och läser av olika situationer. Det kallar vi autism. Många människor har autism, så det är troligt att du redan känner någon som är autistisk. Och av den anledningen kan det vara bra att lära sig några saker om autism. De speciella kopplingarna i en autistisk hjärna kan ibland göra en person duktig på saker som vi tycker är svåra. Som till exempel matematik, att teckna eller spela musik. Det kan också vara tvärtom. Att något vi tycker är väldigt lätt är otroligt svårt för dem. Som att skaffa nya kompisar. Kroppens sinnen sänder hela tiden information till din hjärna om omgivningen och andra människor. Men när hjärnan och kroppens sinnen och känslorna inte kommunicerar så bra blir hjärnan överhettad och förvirrad och påverkar hur de upplever världen. Föreställ dig att du promenerar nerför gatan. Så här uppfattar en autistisk hjärna samma promenad. Skrämmande, eller hur? Tråkigt nog är det ofta så att den här personen inte kan beskriva hur det känns. Så även om det är kaos i huvudet så ser de helt okej ut på utsidan. Och kan inte be om hjälp. Alla människor har olika sätt för att behålla lugnet i obehagliga situationer. Vi kanske tittar bort, kramar oss själva, biter på naglarna, skruvar på oss, biter i läppen och så vidare. På samma sätt har autistiska personer olika sätt som hjälper dem att klara av stressade situationer. Det kan se lite annorlunda ut, men det är bara deras sätt att hitta ett lugn. När det händer betyder det att de är i en jobbig situation. Det som är schysst att göra är att inte göra det svårare för dem genom att bli sur, ignorera dem eller reta dem. Kom ihåg, bara för att ett PlayStation inte kan läsa ett Xbox-spel betyder det inte att det är trasigt. Människor med autism behöver vänner som är villiga att lära känna dem. Med god kommunikation och massor av tålamod mår alla bättre. Människor med autism är inte sjuka eller trasiga. De ser bara världen på ett helt unikt sätt. Och med lite stöd från sina vänner kommer de kanske att kunna dela sin syn med oss. Autism kan få fantastiska saker att hända.